video review. Novembermörkret kryper långsamt på alla hushåll runt om i Sverige. Ruggigt tycker många, men alla vi fotbollsälskare njuter i höstmörkret. Allsvenskan når sin kulmen och avslutas oftast väldigt spännande, samtidigt som engelska Premier League är mitt uppe i säsongen. Och det är även då som Sports Interactive lanserar sin nästa del av Football Manager-spelet. Varje år i snart 10 år har jag fått äran som redaktionens sportnörd att recensera årets upplag av Football Manager. En ära som är lika njutbar år efter år. För många så ser det här spelet garanterat ut som en enda stor röra av siffror och text. Och jag förstår precis allihop som tänker så. Football Manager är ett spel för den inbitne strategen med fotbollsintresse. Det är ett krav för att ens kunna orka sätta sig in i spelets fantastiska djup. Du tar dig an rollen som en manager med absolut noll erfarenhet. Väljer ett lag från spelets 5 olika kontinenter och olika ligor. Där varje lag har sin historik, ledarstab och spelare, likt det verkliga livet. Jag menar, min gamla klubb Gamla Uppsala SK finns representerat med mina gamla ledare och spelare. Bara det är rätt så mäktigt. Men under tiden att du agerar lagledare behöver du ta hänsyn till lagets alla spelare. Ha koll på kontrakt, löften och vem som fungerar bra ihop med vem. Vilka roller spelaren har på plan, vänster eller högerfotad, duktig på att ta egna initiativ och så vidare. Varje ny spelsession av Football Manager spenderar jag i alla fall ett par timmar med att gå igenom spelarnas attribut och fundera på vilka lagdelar som behöver förstärkas. Nytt för i år är att Sports Interactive slängt in det nya verktyget Lagbyggaren för att just kunna se vilka positioner som behöver förstärkas. Till skillnad från tidigare när vi signat spelare så har vi varit tvungna att ha stenkoll på varför jag signar just honom. Nu går det att lägga in eventuella signade spelare i en truppbyggare för att på förhand se hur spelaren kan komplettera mitt lag. Jag personligen älskar att börja på den absoluta botten. Ett lag som ligger sist i serien för att under flera år försöka bygga upp laget kring ett par grundpelare, spellogik och liknande. De gånger det faktiskt fungerar så blir du som spelare oerhört belönad i både nytt kontrakt i spelet men också att den egna motivationen till att fortsätta spela spelet höjs. Men den aspekt som förändrats absolut mest i årets upplaga är möjligheten att följa dina spelares utvecklingskurvor. Om det går åt rätt håll eller om du som lagledare kan peppa dem till att uppnå sin fulla potential genom att ändra träningsschema eller liknande. Ju högre upp vi kommer i spelsystemet så blir även spelarnas agenter mer involverade. De vill se till att sina spelare får tillräckligt med speltid eller förtjänar ett nytt kontrakt. Nytt för i år är även mängden licenser som man lyckas roffa åt sig. För första gången någonsin går det att kvala in till både Champions League och Europa League, men mer om rätta loggen och namnen. Det är de där små sakerna som gör upplevelsen komplett. Det känns som att Football Manager 2023 är lite kulmen på spelserien, och att det kan inte bli mycket bättre nu. Djupet, spelbarheten och omspelarvärdet gör det här till en fantastisk och unik spelupplevelse. Kravet är dock att du har ett fotbollsintresse, strategisk långsiktighet och tid att spendera i spelet.